Resistance forces operating out of this area tipped us to an advent train carrying a data vault full of records critical to the aliens' latest project. This is our chance to slow their efforts, so we're moving in to seize that vault one way or another. Take out all hostile contacts and lock down the area. We need to secure those assets. Stadsmiljö. Menace 1-5, we've got a bead on the Advent data vault near your position. Be advised, self-detonating charges are in place at the target. Move to disarm and extract the package before its contents are destroyed. 8 turns att stänga av. Jag tycker det känns tight. Orders confirmed, moving out. Already there. Copy that. Oi. Hostile targets in sight. Där är du. Nästan 4 av 5 gånger ska träffa. Det är ganska dåligt. Vi försöker ta ut dig. Ouch. Enemy down. Cover's blown. Oi, a free action. Det var ju ganska trevligt. Intel, ja, det kan vi vänta med. Vi försöker ta den när banan håller på att ta slut. Han kommer inte skjuta nu, han kommer försöka göra någon brain grej. Måste röra oss mot objektiv. Roger that. Dåliga odds, overwatch. Allt under 50% overwatch. Scanning. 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 Spring iväg. Slöseri. Heading out.
Confirmed. Moving out. Shot failed to connect. Position confirmed. Fattar inte att det är så dåliga odds när de står så nära. Är du kvar? Moving out. Nu räknar jag kallt med att Sektoid försöker resa en zombie eller något. De brukar köra två handlingar i rad med sånt där. En psykeffekt av en zombie. Gör alltid ett i skada. Easy peasy lemon squeezy. Only the best. Det är kul att du kan göra 7 skada när det inte behövs. Men när det är 90% chans till hit, då missar du. Ja, tack Bradford. Tack Bradford. Oj, så att jag hade en plan nu. I've got eyes on advent troops. Flashbang. Ah. Kan prickalla. Do it. Och du prickar alltid något. Se bara han, okej. 70 to hit. Mm.
Heading out. Ja. Det var ett försök. Wow. Jag blir alltså förvånad när de prickar. Du har en flank på en. Skjut honom. Draining ammo fast. Rolling. Det är ingen skada. Förstör inte ens cover. Ingen chans att träffa. Overwatch. Ja, du med. Friledd att räkna många steg. Nej, ingenstans. En, två, tre, fyra, fem, sex. Står jag där så borde jag vara. Good to go. Okej. Objective located. Menace 1-5, this is Avenger. We have positive confirmation of the target package. Move to acquire. Nu räcker det. Inga fler aktiveringar. Bara prickskytten inte var så jävla dålig. Det är en garanterad kill just nu. Exakt vad jag behöver. Åh, magsår. Och då skulle han kunna avsluta oavsett. Förutsatt att 88 träffar. ...39 får börja skjuta. Miss. Inte vänt. Oväntat, men... Yeah, I didn't get it. Den här 88, jag är... ...för lågt. Ja, bricka. Tack snälla. Tack snälla spelet. Ja, man har två lik kvar. Not a problem. Vi kan inte hålla på krångla.
Phew. Menace 1-5, you're almost out of time. The detonator is about to blow. Have yet, Bradford. Heading out. We've got Advent here. They keep these trains running around the clock, but you'll never see them loading or unloading any cargo. At least not where anyone can see it. Shit, pommes. Du står ju dåligt till. Men du är den enda som kan hacka den här. Let's see what we've got. Oj, ja men nej. Jag är ju nyfiken på om du kan hacka den där lådan på håll. Det kan du. Har du bättre procent? Det var ju dumt att jag gick fram med den där rookien. Menace 1-5, status confirmed. The charges are inactive and the package is secure. Eliminate any remaining hostiles near the AO. Sig. Nej men. Oj. I can't move. Ja, det var ett skott. Jag trodde det var suppression. Panik, kanske? Ja, prick shit. Prick shit. Sektboid bryr jag mig inte så mycket om. Däremot er. Det där är bättre odds. Det är värdelösa odds. On my way.
Okay. Till 50 hit. Är det för lågt det? Oj. Mm. Enemies down. Toss me some ammo. Enemies down. Då borde ju du göra någon slags bullshit. Varför är du flankad? Det här är inte en flank. Det här spelet är så buggigt. Loot! I want it! Status confirmed. All hostiles are down and the area is secure. Status confirmed. Mission accomplished. Okej. Viktor Sidorov. Får man gissa på att han inte är amerikan? Snart tredje skott missa. Serious blow to the aliens' efforts today, Commander. Impressive work. Avenger plotting new course. Inga rookies, bra. Commander, to aid in your efforts, we have gathered additional resources and staff at Resistance Headquarters for your use. Ja, försvann. Avenger plotting new course. Det fanns ju en knapp här att recruit rookies. Nära vecka i norra Kanada. Commander, we just got word that the resistance hit an advent supply line. We have an opportunity to salvage some high value materials, assuming we can clear out the alien forces guarding the site first. 7 dagar för nya vapen. Setting course for Sector 9, Western United States. Gratis skott är bra. Edit.
seriöst. 1+5 hade varit bra på dig.